Ibland känns det som att vi lever i två helt olika verkligheter. Mitt Sverige och deras Sverige. Den 25 maj bestämmer du vem som ska representera dig och Sverige i EU. Och kom ihåg, det EU bestämmer gäller. Det EU bestämmer. Det EU bestämmer. Det som EU bestämmer gäller. Där EU har tagit beslut kan inte påverka ett skit. EU bestämmer om luften du andas. Om maten du äter. Om vår fria rörlighet. Men viktigast, EU bestämmer om den gemensamma asyl- och migrationspolitiken. Rasismen och fascismen sprider sig och sköljer över Europa. Ibland känns som vi lever i två helt olika verkligheter. Mitt Sverige och deras Sverige. Men vi måste se till att deras verklighet inte blir sant. Vi måste vara ett tillsammans. Det händer nu, det är nu det måste stoppas. För mig är det extra viktigt att visa vart mitt Sverige står. Oavsett partitillhörighet. Oavsett vem du röstar på. Vi har en sak gemensamt. Vi är många. Vi är starka. Vi är stolta över Sveriges mångfald. Vi kramar ut deras hat med våran kärlek. För det här. För det här. För det här är mitt Sverige. Mitt Sverige. Mitt Sverige. Mitt Sverige. Mitt Sverige. Mitt Sverige. Det här är mitt Sverige. Mitt Sverige. Mitt Sverige. This is my Sverige. Mitt Sverige. Mitt Sverige. Mitt Sverige. Mitt Sverige. Det här är mitt Sverige. Mitt Sverige. Mitt Sverige. Mitt Sverige. Mitt Sverige. Det här är mitt Sverige och din och alla. Glöm inte att rösta den 25 maj.